Jag har ju längtat till den här dagen. Vi har jobbat med det här i 1,5 år för att få det till stånd. Och jag känner ju att vi famlar lite i vår bransch. Vi vill så gärna göra någonting väldigt, väldigt bra. Men vi behöver ju hjälp. Vi behöver hjälp av andra i vår omgivning och vi behöver framförallt hjälp från forskningen. Och det är därför jag är så glad för det här samarbetet med SI. För att jag känner att krokar vi arm, då kan vi verkligen bli starka. Det är då vi blir starka. Om jag jämför lite med det som jag jobbar med till vardags då, med finansieringsfrågor, så hade jag en väldig aha-upplevelse när äntligen den finansiella världen hakade på hållbarhetstrenden. Och nu känner jag lite samma sak. Nu hakar vi samman olika branscher, politiker, forskare och vi inom näringslivet. Och jag tror att då kan vi verkligen få till stånd förändringar. Långsiktigt hållbara förändringar.